Hej, jag heter Valder Hagert. Jag är från Lund. Jag har en fråga och jag undrar varför oppositionen är emot kärnkraft. Då jag anser att det är en väldigt bra energikälla. Och inte alls farligt som många tror. Det här Tjernobyl-grejen kan liksom inte hända igen. Hej, jag heter Uxar Hadaf och jag kommer från Lund. Jag bor i Norra Färladen. Och jag undrar varför man har skärt ner så mycket på skolan. Dåligt med pengar och lite få lärare. Vi behöver mer stöd. Det är vi som är framtiden. Jag heter Arman Arshadi. Jag studerar i Lunds universitet till beteendevetare. Och en viktig fråga tycker jag är arbetslösheten bland ungdomar. Jag tycker det är viktigt för ungdomar att arbeta om de inte nu studerar. En lösning kanske skulle vara att man erbjuder äldre arbete genom att coacha. Behöver inte vara högt utbildad för att vara en coach, men på något sätt kunna hjälpa yngre till företräde i arbetsmarknaden. Okej, hej, jag heter Anna Berge. Jag är 25 år, kommer från Lund, men jag bor i Köpenhamn. Jag har varit här och tagit lite broschyrer idag. Viktigast för mig i valet är ju studentfrågorna. Höjt studiebidrag. Som student i Lund som bor i Danmark så är det i princip omöjligt att överleva på studiebidraget, och det tror jag det är även om man bor i Sverige. Så högre studiebidrag, gärna en satsning på humaniora, de humanistiska ämnena. Har alldeles för lite undervisningstid tycker jag idag. Ja. Jag heter Josefin Oxenholt. Kommer från Åkar. Och jag heter Martin Eklund och kommer ifrån Hör. Och vi har en fråga till Mona Sahlin. Och då tänkte vi så här, på vilket sätt som minskade klyftor kan leda till en bättre välfärd? Ja, för det är hela tiden det som är ert resonemang. Att genom att minska klyftorna så ska vi få en bättre välfärd. Men vi vill veta hur den ekvationen går ihop. Så det är vår fråga. Hej, vi heter Axel och Pontus från Mårtensskolan i Lund. Och jag har en fråga. Vi skulle gärna vilja ha fler lärare och fler ämnen. Hur blir det med det? Hej, jag heter Joel Granström och kommer från Lund. Jag vill propagera för fri invandring som ett politiskt mål. För att vi lever i en globaliserad värld och det är löjligt med nationalstater. Ninni Boldin från Lund. Jag tycker det var alldeles för mycket prat om äldreomsorg och skolor. Men vi som inte är äldre men som är funktionshindrade, vart tar vi vägen i debatten? Det undrar jag. Jag heter Shireen Tan från Lund. Jag tycker att jag är forskare här i Lund universitet. Men jag har många kompisar som kommer från utomlands som har jobb som postdoc-position i Lund universitet. Så jag tycker att för att postdoc i Sverige, det är de för ingen som de får stipend, så man kan, de kan inte betala skatt i Sverige, så de får inte så mycket bra saker som vanliga människor här i Lund. Så till exempel de som går vid eller de som har barn, de för att de betalar ingen skatt, så de kan inte få pengar till exempel till de som går vid. Pengar som till mamma ledigt. Så jag tycker att kanske systemet i Lund universitet eller i universitet i Sverige kan förändra. Så att det är bra till de som kommer från utomland som jobbar som postdoc position.